Tjena, tjena, kompare. Välkommen till ett helt nytt avsnitt utav My Summer Car Up kanal. Jajamensan, idag skulle det egentligen komma Euro Truck Simulator, men jag fick lite problem med lastbilen som jag skulle bygga, för jag tänkte att vi skulle köra en lite lastbilsbyggardag idag, men det har varit lite problem och sådär, så vi släpper den videon imorgon istället, för att jag var tvungen att fixa massa grejer och ni vet sånt där. Så idag bjuder jag på lite My Summer Car. Jag hoppas att ni inte gör någonting, för ni älskar det här spelet, så jag tänker att vi kör igång med en gång. Glöm inte att trycka på gilla knappen. Vi satsar på 1000 likes i den här videon också. Jag vet, ni har satt det tidigare. Det är helt sjukt. Så nu kör vi. Jajamensan, och idag jag gömde satsumman här inne. Vi höll ju på att byta kylare och grejer. Så nu har vi en ny kylare. Nu mår han mycket bättre. Då ska vi starta den här kalasit. Chablu! Prosit! Starta! Kom igen! Såja. Just det, vi har ju varvräknare nu också. Det är schysst. Nu ska vi bara få upp den här i temp. Får han stå här och leka för sitt. Men vi ska köpa lite grejer idag. Men jag tänker att vi ska gå lite på styling. Alltså, vi har gått på tok för mycket på liksom finesser och sånt. Så jag tänker att vi går lite på styling. Jag tänker att vi kör på ett jalousi, för det är snyggt så in i ett helvete, det bidrar med så mycket. Och så kör vi det största feta vingen som finns. Hoodscoop ska vi inte ha, för vi ska ta en annan annan huv sen när vi monterar dit turbon. Och sen så vill vi ha vad är det där? Juli spoiler. Jag tror att det är en vinge. Vi skiter i den. Och sen ska vi köpa white body kit. Det här ska bli fett. Så kör vi på det här. Vi kan inte köpa sådär jättemycket grejer till. Vi får börja så här. Och jag vet inte ens vad det här ligger på, men det blir säkert jättebra. Vi kör på det. Boom. Lägger i den där i fickan. Fan, vad det lyser. Hoppas att vätskor är bra och sådär. Och ja, hoppas att den funkar som den ska. Jag tänker vi börjar rulla lite sakta än. Att vi ska stå här och lalla i 20 år tills vi får upp tempen. Det orkar vi inte. Så vi lägger i backen här. Och så får vi kärringstopp. Ja då, det är så vi rullar. Lägger ur choken. Får vi inte glömma. Jag har glömt på tok för många gånger i det här spelet. Nu ska vi rolla. Sakta men säkert mot stan. Sen så ska vi hämta ut vårt lilla paket. Så att vi kan få... Vad är det för fel i huvudet på det, bil? Så att vi kan få på lite schysst styling. Så kommer det här bli dunder. Vi måste ju styla bilen. Det gjorde vi inte i förra säsongen. Det gjorde vi inte alls. Så det var lite tråkigt. Men nu jädra, nu ska det bli dunder styling. Nu ska den bli så jädra fet som den bara kan bli. Vi ska dit med kjolar. Ska dit med framläpp. Dimljus glömde vi köpa. Nej! Jag hade velat dimljus. Det hade varit dunder. För de köper man väl, har jag för mig. Ja, så nu kommer vi bara ha en tom jädra läpp. Men det gör inget. Det kommer bli fett ändå. Det kommer bli så jävla fett och snyggt. Ja, jag vet inte vad. Han stammar idag grejer. Vet ni vad? Ja, mitt magsår blir ju bättre, så... Skål på den! Nu dricker vi kaffe. Idag har jag skallebank istället, men det gör ingenting. Skallebank, det... Det har säkert någon duttit av, men jag tror inte det beror på själva huvudvärken. Jag vet inte, det ont gör det i alla fall. Fan vad jag gnäller. Ja, det är så när man börjar närma sig 30, vet du. Man börjar gnälla, det börjar göra ont, det börjar knaka i kroppen. Man börjar gå fina år, vet du. Göring. Står han uppe i skogen och letar efter sin jädra väska. Det är braying. Får ingen väska. Nu ser lambdan relativt bra ut och tempen också. Fan, det här, nu jädrar. Det är grönt. Kör vi. Upp på studs. Oj, det började precis låta som ett tåg skulle komma. Ja. Ja, men det är bra. Det är bra. Vi har varit inte påkörda av något tåg. Vi lever. Allting är guld och grön skogar. Ska vi skicka i tvåan och skicka kryckan här? Det har vi gjort för lite. Jag har ju kryckan. Då bara... Oj. Skickade lite väl hårt, va? Den bara flög åt fanders. Den här bilen, du. Den bara, jag vill inte att du ska leka så mycket med handbromsen. Nej, men jag har inte gjort det. Så kopplingen är dum huvud. Här låg jag i tvåan. Den vill inte ligga i tvåan. Jag kopplar för glatta livet. Har jag rasat lådan eller? Så matchar varvtalen. Jag vet inte, det är något problem med kopplingen idag, men det ska inte stoppa oss från att göra vårt uppdrag. Att styla Satsuman. Den ska bli tokfren. Kanske lämna in den på lack. Ja, men vi gör det. Lämnar in den på lack hos Vlitari. Just nu så har jag ju bara typ GT-lacket som är fram, och det kostar ju multum, men... Två stycken knappar och sen bara whoops, vi har pengar. Hej på dig, Berra. Alltså han har noll respekt. Men vi lämnar in den på lack efter vi har
lackat den. Gör vi nog. Fan, det börjar bli natt. Jag gav mig ut för sent. Jag väntade för lång tid när jag började spela in. För det var morgon. Jag började fixa allting och sen bara... nu beger vi oss till kväll. Jävlar, nu kör vi. Orkar inte kolla om det kommer någon. Nu har vi varvräknar och grejer. Vi ser om vi kan växla. Oh då, nu. Nu gick det bra. Fan, vad trött han är. Det är inga 0-100 på en sekund här inte. Och han går rent. Han går bra. Han går fräscht. Han går nice. Han går riktigt fantastiskt. Jag ska ställa upp lambdan också så att vi får ett maximal effekt. Men det gör vi inte förrän vi kan stå på bänken hos Fritaria. För vi vill se effektökningen beroende på vilken lambda man kör på. Jag vill se om det liksom ger så jädra mycket. Om det är värt att lägga ner de där jädra pengarna. Det kostar ingenting att ställa upp lambda, men ni fattar vad jag menar. Jag vet inte vad jag snackar om. Det här blir skitbra. Dricka lite kaffe va? Oj, tappa kaffe på ratten. Ja, det är ju inte nice, men vad fan. Då luktar den gott i alla fall. Ja! Kladdig den blev. Ja, vi får torka rent den här videon slut. Hörru, Diesel Doris! Diesel Doris, jag vill gärna se vart fan jag är på väg. Jävla diesel. Men vad fan, håll dig på din sida av vägen, Diesel Doris. Bussen vet du. Han har noll respekt, han åker och sotar ner mig. Jag har precis spillt kaffe på ratten. Ja. Aja baja. Bara släppa förbi mig vet du. Det är jag som bestämmer. Det är jag som är the king of the röd. I'm the king of the röd. Jag önskar att min poppy var röd. Jävlar hur bra lambda världen. Tempen bara skenar. Men det här blir bra. Det går fort i alla fall. Hur fort kan vi komma upp i? Det tänker inte jag testa för nu kommer en ganska skarp kurva här. Och jag har ännu inte gjort någon framvagnsinställning. Men det känns ändå jävligt bra. Ja, vad så att jag kanske gjorde det i MC Editor. Jag vet inte. Don't blame me for being lazy. Mitt fett, jag är lat. Jävlar, går det fort? 130 och jag ska ta upp mobiltelefonen. Jag vill inte ha den i vickan. Vill jag inte ha. Nej. 140. Fan vad den går. Fast jag hade gärna velat ha turbon så det gick ännu bättre. Eller typ andra förgasare. Just nu är en liten småtrött. Inte jättetrött. Alltså där lagom småtrött. Den kan stå runt krön så här. Sakta ner lite. Ta det lite lån. Men tempen ser bra ut. Den ser jävligt mycket bättre ut än när man hade den där jädra skitkylan man har i början. Vi går och laddar lite mer. Här ska vi in. Alldeles strax. Efter väggen är det väl. Börja sakta ner lite så att vi inte kör något 300 blås in här. Det är ner med varven. Sådär ja. Då lägger vi i trea. Boom. Och då kör vi in. Ja då. Det är ingen som smör det där. Vi kommer till stan utan problem. Vi lever till och med. Hur är det med tanken? Ja, vi behövs fortfarande inte tankas. Det är inte bara det här, men den här säsongen känns det som att min tankmätare är oändlig. Kanske sån här happy meter. Ställer den här. Så. Lägger i handbromsen. Han får stå där och mullra. Vi har ju så jädra mycket soppa så det är ju helt sjukt. Det tar ju aldrig slut. Det är ju helt jädra oändlig. Det är öppet fortfarande. Nice, jag trodde att vi kom för sent. Det är fantastiskt. Lägger i brevet där och så vet ni vad som gäller. Blubb, blubb, blubb. Hur mycket går det på kalaset? 1500 spänn. Det är det värt. Har jag mygg eller har jag bara psykos? Köper myggspray bara för att bli av med den där skiten. Ta upp den där. Det där är mygg. Nej. Tjoja. Tjoja. Slipper myggen. Ja. Boop. Mjölken är slut. Mjölken är slut. Ja, det är den fortfarande. Vi köper en påse chips. Det blir man törstig utav. Fast ja, vi kan köpa makaronilåda. Det blir bra. En makaronilåda, det är där vi käkar idag. Vart vi törstiga som fan. Och det enda som finns att dricka här är bärs. Standardproblem för mig. Vi köper en låda bärs. En nödgrej vet du. Man får egentligen inte dricka bärs och köra bil. Men var det något jag brydde mig om så var det inte det. Det är fett mycket korv i bilen så jag vet inte varför jag valde att köpa makaronilåda. Men sådär. Och ner törsten lite. Och så ska vi se. Vad har vi i... Vad gör man sig i denna låda? Det är hela jävla kjolkittet. Oj, nu tog jag med kartongen här. Eller? Nej. Jag vill ha med den där. Fan vad ljus det är. Vad har vi här då? Boop. Vingen. Största vingen, yes. Här har jag redan lagt i någonting. Window grill. Ja, det är jalousin. Den kan vi ju smacka på redan nu. Fan, alltså, det blir så fett med jalousi alltså. Det bidrar med en sån jädra smäck. Kan jag få på den eller? Kanske är bra om man försöker sätta åt rätt håll. Kan jag få på den här nu? Där hade vi. Där kom igen. Där hade vi ju. Där, boom. Som ett smäck. Jädrar.
Kan jag ju sätta på allting nu. Rear right. Jävla kjolkit och hela grejen. Så. Front left. Ja, varför ska de vara på olika sidor hela tiden? Tog det inte det? Front left. Här är right. Front left. Så. Spoiler. Största. Nej, det här är framläppen. Oj. Det här ska väl inte skruvas, eller? Jag trodde att du ville fastna. Men varför? Har du fel huvud på dig? Fastna, ser du? Så. Tror inte det ska skruvas någonting. Jag får titta på det sen. Side skirt right. Den ska på här. Right, sa vi va? Jag hade väl där. Så det här är sånt helvete att hålla på med egentligen. Men. Så. Front right. Där ja. Sen ska vi lacka den här också. För nu kommer den se fördaskig ut. Så. Och sen så har vi side shore. Kom igen. Så. Och sen så rear spoiler. Fan, nu är den fet. Det är kanske lättare om man sätter den åt rätt håll direkt. I don't know. Så. Fan, vilka rallybil. Och nu skickar vi den här till lack på Frittari här, vet du. Så kommer det här bli dunder. För här ska vi inte skruvas någonting, va? I don't know. Vi får se om det lossnar 20 delar eller vad som händer. Ta en bärs till. Fira för att vi har satt på shortkit. Vi får se om allting sitter kvar när vi kommer fram till Frittari. Det. Nu jävlar vi lite packad här också. Lägger en börn. Vi ska ut på grusvägen då. Så det spelar ingen roll. Jävlar, nu bränner vi mot Frittari. Och så får den här en fet lack. Kommer bli så jädra fet. Det ser ut som ett smäck. Kommer bara... Looking hella nice. Works like a charm. It looks like a nice car. Yes. Nej, kommer se ut som ny. Kommer den göra. Sen går vi på invertig design. Ja, inte invertig men maskineri. Vi går på trim. Vi brukar alltid börja med det om någon sjuk anledning. Det är ju viktigare att han är fet. Stuk före bruk, eller vad är det man brukar säga? Stuk före bruk. Then it worked like... Stryk, Ska vi inte rimma på det, inte, men... Jävlar, bränner mot Frittari. Jag hade ju kunnat ta i motorvägen, det hade ju gått snabbare. Jag vet inte varför jag tar grusvägen, jag precis har kjolat på kjolkit. När det är så jävla mycket längre att ta grusvägen egentligen. Det var dumt. Ibland gör man dumma beslut. Så är det bara. Man kan inte alltid vara jättesmart. Det är antingen att vara jättesmart hela tiden. Och tur är inte jag där, så det spelar ingen roll. Vi kan ju köpa trien. Nej, det behöver vi inte göra. Då drar vi nog på tok för mycket soppa här. Har lite lugnt här på fyran. Lägger vi på i varvtal. Kan inte se. Det är toblurrig. Det är för suddigt. Det är gammal. Han tog ord på this. Jag reagerar nu på att min dekal i framrutan går igenom backspegeln. Oj, vilket skyfall det vart helt plötsligt. Det vart ett helvetes skyfall. Nu ser jag ingenting här. Jag ser inte ett jota. Det här ska bli bra. Det här ska bli bra. Vi skulle tagit motorvägen som sagt. Jag vill inte möta Berra nu. Fan alltså. Finns det inte snabbare läge? Nej, det gjorde inte. Det är två lägen som finns, okej. Okay. Så det här är alltså rallyläget. Jag hade velat så bara... Bara skvätter vatten runt bilen. Ja, det vill jag haft. Men. Man kan inte vara allt man vill här i världen. Ligger öar på marken eller på golvet och grejer. Ja. Det är ju inte törstig i alla fall. Ibland får man fira med en bärs. Jag hoppas att allt kjolpaket sitter kvar när vi kommer fram. Det hade varit plus i kanten för vi bränner ganska mycket pengar på det. Åh, lättare nu. Jag kom på att jag är binden knapp på ratten för vindrutet torkar. Jag behöver egentligen inte hålla på och krångla så där. Jag kan bara... Det kanske är med lamporna här. Lamporna. Nu hoppar vi. Jajamensan. Inte jävla möte nu alltså. Och det blir intressant att se för... vad heter han? Donetech har ju uppgraderat turbon. Nu ska se bättre ut allting sånt. Jag har gjort en jättestor förändring på den. Så det blir intressant. Någonting nytt. Nu jävla börjar det regna igen. Men vi är framme och det är stängt. Klart som fan att det är stängt. Ja, klart som fan att det är stängt. Ja, men vi parkerar här och så tar vi en liten nap. Låter bilen stå på oss. Det är mysigt. Men vi tar en liten nap och ser om det är öppet då. Ja. Nu är det tisdag. Undrar om man har fortfarande dygnstängt. När öppnar den? 8:16.
8 till 16. Har han ingen klocka här inne eller? Jag har ingen klocka i bilen längre. Jag är så jävla dum att plocka ur den. Så där ja. Nu jädrar kan vi rulla in den här på lack. Så kommer det här bli fresh. Då lägger vi. Ja, vi ska inte börna. Och inte där vi ska göra. Vi ska rulla in. Oj, varför känns den så jävla låg? Det här blir inget intressant. Jag lossnade något på solpacket tror jag. Lägger igen bromsen. Eller? Ingen sitter kvar. Sidkjolarna sitter kvar. Nej, fan, allting sitter kvar. Nice. Då är det ju bara dimljusen som ska på också. Sen är vi fullbordad styling. Slavlyserna. Så. Nu ska vi se här. Vad kostar det att lacka bilen? Derve. Wheel align. Nej. Det är ju pissdyrt då. Vi kan ju göra en lack. Bilkaross. Ja, precis. Här kan vi ju fixa rosten. Men det känner vi. Ja, precis här. Det är dyrt som fan. Men det löser vi. Regular. Custom paint made by artist. Factory original special paint job. Jag tror faktiskt att vi kör på vanlig paint job. Så gör vi en. Gör han. Då fan att vi gör en typ. Vi gör en röd. Vi gör en röd. Vi gör en röd. 10 lök ska vi ha. Löser det här på 2 sekunder. Nu har vi 50 lök. Men jag ska ta bort pengar sen när vi har gjort det här. Så vi tar det där. Det kostar 9. Men du, vi kör. Nej, vi kör ingen lacklagning nu. Ska fixa färliga tjänster. Det behöver vi inte göra. Ja, men vi kör på det här. Mitt i hupp eller kuppel eller vad fan det stod. Så, nu väntar vi bara tills bilen är lackerad. Så vi går ut då. Sätter oss här och tar en liten break. Ta en cigarett här, vet du. Ja, nu sitter vi och suger på den här pinnen. Vi får se när det är klart. Vi kanske ska kolla om han redan är klar med det. Ibland är han snabb den där flitaren. Men jag tänker vi suger i åt den här cigaretten här i lugn och ro så att vi får ner stressen. Det är stressigt, vet du. Jag har inte ens någon stress. Spotta ut den där. Nu ska vi se. Åh jävlar. Jävlar vad hård. Det är bara vingen som inte blivit lackad så vi skulle köpa en sprayburk. Men annars alltså. Vad tycks? I think it looks very nice. Yes indeed. It oh yes. Men som sagt vingen måste vi lacka för hand. Annars. Like a smäck. Oh ja. Nu firar vi med en bärs. Fan är bärsen? Kom in. Nu firar vi med en bärka. Ja det gör vi. Det här blir bra. Vi tar en till. Ta en till. Jag slår av tändningen också. Det kan ju vara en plan. Då fixar vi det här. Så. Då har vi inte multum med pengar längre. Ja, nej men det här. Ja, det är... Ola är bra. Han är duktig på att lackera den där Flitari. Men det är konstigt stöt. Det sitter kvar så jävla mycket alltså. Ja. Lite ljusröd så jag ska fixa det sen så att den ser bättre ut i nästa video. För man kan fixa den här färgpaletten. Då brukar det... Det brukar bli bra då. Den här färgpaletten som finns i en mapp. Mm. Jag får bättre färg i... till nästa avsnitt. Men nu har vi i alla fall fått på kjolkit. Och allt sånt där inte fränt. Så nu ska vi gå på allting som inte har med... Jo, vi ska på en dimljus också. Så kommer det att bli fränt. Men det där får faktiskt vara allt för avsnittet. Om du tyckte om vad du såg i det här avsnittet, glöm inte att trycka på gilla-knappen, dela, prenumerera och kika i beskrivningen där finns lite schysst merch. Det är även Black Friday imorgon. Så imorgon är det 30% på hela butiken. Skitbra. Så hörs vi i nästa video. Tack och hej, lera på dig. Ooh, yeah.